Vi har passat återigen på en påminna om att vi kan få signerade matchhandskar, helt nya signerade matchhandskar. De är alltså signerade av alla de tävlande i proffsboxningsmatcherna här i afton. Högst upp på läktaren där ni ser boxningsutrustningen. Ska ni självklart, kostar ingenting eller helt gratis. Ni skriver upp ett namn och eventuellt telefonnummer eller mejladress. Så kan ni vinna helt nya boxningshandskar och det tycker jag ni inte ska missa. Second round, fourth and final round. Nu står jag här med vinnaren Tobias Alexandersson från Göteborg. Stort grattis! Tack så mycket, tack. Hur känns det? Jo tack, det känns bra. Mycket bra faktiskt. Vad hade du för gameplan? Min gameplan var att hålla min jab, hålla på avstånd med min jab och komma med högern över.
Men han krympte avståndet, jag lyckades inte riktigt ha han på det avståndet jag ville, så det blir lite bökigt stundtals. Jag lät han komma in och hålla för mycket, men det var länge sedan jag gick fight, så jag hoppas det blir bättre nästa gång. Men det gick ju bra i alla fall. Jo, jag kände att han hade inte mycket, han hade lite tryck i första ronden, men händerna upp så det var lugnt. Sen i andra ronden hade han inget kvar. Hade du förväntat dig vinst? Alltså kolla, allt annat hade varit misslyckande givetvis, så det var inte så jag tänkte, utan jag tänkte att jag skulle gå in och göra min grej och vinna. Förhoppningsvis stoppa honom. Nu gick det att stoppa honom, men jag behöver träna mycket till nästa gång. Hur ska du fira det här ikväll då? Jag åker till Göteborg snart, så det blir ingen firing, något speciellt. Jag är hemma i natt någon gång. Och fira i bilen? Ja, med Kenny. Stort grattis, tack så mycket. Tack så mycket.